Två lag som vann igår, AIK mot J Södra, Östersund slog ÖIS. Nu är det dags igen för två lag som vann att drabba samman, alltså AIK mot Östersund. Spelet är igång. Det är Thomas Nordgren som spelar med svartklädda AIK och det är William Färna Fernström då för rödklädda Östersund i den här matchen. Lite tidig serieledning som kan ligga i potten här för lagen som vill hänga på och stå på 6 poäng efter 2 omgångar. Det är, där har vi ju redan Malmö till exempel. Ja, det kanske inte är det man förväntar sig, eller att Östersund kanske skulle vara där i toppen och vifta. Men de har en superbra coach vid namn Scholdi som är väldigt erfaren med FIFA och FIFA-scenen och FIFA-turneringar. Som verkligen ger Färna den där egenskaperna man behöver när man ska gå in i stora turneringar. Liknande upplägg också mellan de här båda lagen. De spelar med de spelare, alltså Thomas Nordgren och Färna. Båda de två vann sina matcher igår. Medan deras lagkamrat inte gjorde det. Rallegdaget fick 1-1 mot J Södra i returmatchen där. Och Fågelgren förlorade sin match. Ja, men exakt. Det här är de som är i bäst form just nu. Och det är jättekul att de möter varandra också. Då det är de som är i bäst form, som sagt. Och Nordgren var alltså en kille som ville ha mycket possession. Styra matcherna, ta ner sitt tempo och sådär. Medan Färna gillar skills, fart och fläkt. Så de är helt motsatta. Mbappé här utanför för Östersund. Försöker komma till skott. Lala bryter. Hernán Crespo finns där. Pogba också lika så. Vi går igenom lagen lite grann där med Bla också då i Östersund. Ja, vi ser skillsen direkt också från Färna med dragbacks och lacroquette. Alltså allt däremellan. Supersnyggt. Ronaldo naturligtvis. Ja, titta där. Fick upp bollen, studsade nästan på handen. Bla. Vars passning blir bruten. Ja, men det här blir en kul match. Jag tror Färna är sugen på tilldrömmål som drog till med ett riktigt snyggt mål igår. Och ja, det blir intressant att se. Får vi höra hans klingande värmländska kanske. William Färna Fernström. När han skriker ut sin glädje över ännu ett drömmål. Vi får väl se hur det blir med den saken. 18 år igen från Karlstad. Möter 23-årig Thomas Nordgren från Alingsås. Ja, men det är superhärligt att han vill köra sitt spel också som han gör där hemma. Ta tillbaka det nu till en stor turnering. Det är alltså hans första turnering då han spelar på den stora scenen. Så att han verkligen gör det han brukar göra hemma här. Så det är riktigt modigt att kunna göra det här också. Neymar återfinns i AIK. Och Blanc lika så. Och Varane här. För AIK. Och kikar vi på båda lagen också som vi ser här på planen så är de ganska lika mycket i värde. Kostar ungefär lika mycket, men det är lite olika spelare. Vi har Varane, team of the year, ett av lagen. Vi har även Kenny Lala här på högerbacken som är oväntad i vanliga fotbollen men väldigt väntad i FIFA 19 för att han har fått väldigt många specialkort som påverkas av hans insatser i verkliga livet. Jim Anders som gillar Kenny Lala lika mycket som jag gillar de här legendarkorten. Så kan vi sammanfatta det. Ungefär. Jag ser också att Nordgren inte är dålig heller med skillsen och gör lite lacroquetas för att lura motståndaren. Ja, men det är första gången som vi är här. Och här med Marcus Rashford som får en gratis chans här. Som spelar in den där bollen. Och där ser vi också på en skillnad, för där har vi Varane i Östersund med bollen där alldeles nyss. Men han har inte alls lika bra siffror som Varane i AIK. Nej, precis. Och det är alltså Varane som har fått en team of the year som han fick för sina prestationer i verkliga livet, om man säger så. Och det kortet blir boostat med över, jag tror det är över, kan ha varit över 10 ratings, vilket är väldigt, väldigt mycket. Så alltså 96 ratad Varane som kostar en del att ha, men det visar man också på planen att det är en extra boost. Rashford igen här, smyger in och avslutet kommer! Och Courtois gör ett jättebra, jättebra räddning för Färnas Östersund. Ja, men Färna på tårna och flyttar målvakten lite grann. Inte mycket, men han vet vad den har målvakten och ser vart Nordgren ska skjuta. Rashford igen, vinner boll precis utanför straffområdet. Knuffas sen av Rio Ferdinand och frisparken för AIK är ett faktum. Väldigt bra frisparksläge här med många olika varianter. Man kan skjuta, du kan få spelare och springa. Många varianter, det ska bli kul att se Nordgren. Neymar, Rashford hoppar över. Neymar spelar till Rashford och här kommer returen och Courtois med en benparad. Och Nickelsen och räddningen går till och sen kommer returen för 1-0. 1-0 för AIK, trycks upp i nättaket. Thomas Nordgren gör mål igen för AIK. Och det är till sist så att Marcus Rashford får bli målskytt efter många, många försök för AIK. Ja, man måste verkligen hylla Nordgren också. Färna kan inte göra så jättemycket utan Nordgren gör allting rätt i princip och får med sig bollen och studsarna. Men han är ju där och han är på hugget. Oj, oj, oj. Courtois får kämpa själv nästan mot hela AIK där flera gånger om och till sist så trycker han upp ettan i taket. Vi såg också att coach Scholdi var på Färna lite där och kanske sa några ord till att kör här eller kom igen nu, dags att vakna.
Ja, Färna som hade några bra anfall i början av den här matchen, men neutraliserades av Nordgren och sen tog AIK över helt och hållet. Vi får även inte glömma bort att Nordgren gjorde också en superbra match där i första omgången. Väldigt bra, väldigt enkel seger för honom, och han har ju tävlat förut och det är väl den här erfarenheten som man behöver. Titta på frisparksläget. Neymar är där, hoppar över. Det är många Pogba. Varianter här, många varianter. 22 meter till mål, muren får backa lite. Kliv inte fram nu, säger domaren. Ändrar om lite där i muren också. Neymar ska slå, eller Pogba. Får se vem det blir. Det blir Neymar till slut. Han spelar till Ronaldo! Där kommer kvitteringen. Ett hårt pressat skott. Efter många om och men kring den här frisparken så slår Färna till med Ronaldo och kvitteringen till 1-1. Ja, men det är så oerhört smart att lägga den till just Ronaldo där utanför straffområdet som man inte riktigt är beredd på. För Ronaldo har ett superbra skott, och när han gör ett sånt där lågt pressat skott när man trycker in L1 och R1 och sen skjuter och tajmar också. Det är mycket här. L1, R1. Du skjuter vanliga skott och du tajmar bolltouchen direkt med spelaren, och det är helt perfekt mål det där. Hur tajmar jag en bolltouch då? Jag ska hålla inne knappen och släppa den vid rätt ögonblick, är det så? Du klickar två gånger. Du klickar först för ett vanligt skott, du tar i hur mycket kraft det ska vara och sådär. Och direkt när han ska ta nästa, eller direkt när han träffar bollen, så ska du trycka en gång till. Och då kan du se om det blir bra eller dåligt. Ja, sådär ja. Och varje spelare har såklart olika typer av skott och sådär, och vissa tar längre tid än andra, så det är svårt. Det är liksom en konst i sig att kunna veta när man ska trycka andra gången. Ja, just det. Och ju bättre värde på skott då, ju lättare i den situationstecken är det att få till en bra tajmad skott. Exakt, ja. Så är det. Och är det så att du tajmar jättedåligt så blir skottet väldigt dåligt. Just det. Det har jag varit med om många gånger. Det vet jag allt om. Det behöver du inte berätta. Ja, men alltså 1-1 så här första halvlek. Superspännande. Ja, verkligen. Och en intressant Färna comeback direkt efter AIKs ledningsmål. Där just nu orange tröjade Färna och Östersund går på nytt angrepp med Mbappé längs med kanten här. Och han får en hörna av den stationen precis före paus här. Och vi vet, fasta situationer är alltid farliga. Lyftningen kommer här. Ronaldo nickar den bakåt. De Gea är där. Anfallet inte slut förrän Lala tar hand om bollen där nere. Och så ser vi målvakterna där. Det är väldigt viktigt med målvakter som är långa i år på spelet. Och vi har ibland de längsta målvakterna. Så han lyckas alltså ta den där bollen innan det går in i bortre. Vilket är väldigt bra att han har den målvakten i målet. Vilket var ju verkligen inte inne för några år sedan. Den målvakten skulle vara ganska korta. Med Victor Valdes och grabbarna i spetsen. Vi når upp mot 47 minuter mellan AIK och Östersund. Ska vi se om något av lagen har någon tid att skrapa fram någonting på. Får de med sig bollen här? Ja, det kan de faktiskt få genom Mbappé och AIK. Även om vi spelar på mycket övertid just nu. Kan de få till ett avslut till? Pogbas passning blir fel, och då konstaterar vi att det är delad pott i paus. AIK och Östersund står 1-1. Tobias Nordgren AIK och William Färna Fernström i Östersund har tagit plats för att spela den andra halvleken. Det är 1-1 mellan de här båda lagen när vi tar oss an den andra halvleken. Det är dubbelmöten som gäller om ni har missat det. Efter den här matchen så kommer Rallegnaget spela mot Fågelgren i returmötet mellan de här båda lagen. Och det är bortamålsregler som gäller, så håll koll på också hur många mål Östersund gör här för att få med sig den fördelen i den andra matchen. Och den första halvleken var lite det vi väntade oss också. Här ska vi se skillsen här från Färna. Och ja, det är lugnt för AIK. Men första halvleken så var det mycket boll hos Nordgren och många avslut. Till skillnad från Färna som skillade lite mer och gjorde ett lite mer fancy mål om man får se det så. Men Nordgren alltså med bollen. Och Färna vill göra någon förändring i sitt lag. Ställer sig på kö för en pausning här. Men går samtidigt till anfall. Får göra de förändringarna sen när vi får ett spelavbrott. Och ett bra anfall också utav Nordgren. Ja, det är väldigt bra tänkt, för Färna har lite luckor bakom sitt försvar. Som Nordgren kanske ska ta och försöka göra till hans gynning istället. Vi såg det lite där i slutet på första halvlek att det fanns ganska mycket luckor. Coach Skålde kanske på honom nästa gång. Mm. Det här är ju ett litet moment faktiskt. Det tar ganska lång tid innan man får göra sina förändringar. Det kan göra så. Vi såg det i förra matchen också. Att när Davle skulle byta in Zlatan Ibrahimovic till exempel. Ja, men där och då så blir det perfekt. Men det kan ju straffa en också, för pausar man vid ett byte så vill man göra det nu. Mm.
Mbappé tar bollen för Östersund och för Färna. Lägger upp bollen så där och skickar in den mot Crespo. Men Lala är där och är före. Och där har vi också att han väljer att flicka upp bollen själv. Kicka lite så här för att han vill få in en volleyinlägg för att det ska få en liten finare båge och lite enklare att nå. Oj, vilket fint anfall här. Mbappé kommer till skott. Ska det vara straff eller? Det blir inte det i alla fall. Det såg väldigt, väldigt misstänkt ut tyckte jag. Ja, men så är det också. Det är väldigt misstänkt samt på allting här på FIFA 19. Men vi såg också att det störde honom Färna i avslutet. Att tajmingen på det skottet blev alltså rutt. Man blev självklart störd av Pogba där. Här har vi Kenny Lala på bollen. Underbart att se. Pogba då för AIK. Om man kan bygga upp någonting. Länge sedan vi såg något AIK-anfall nu. Det är Färna som har fått ett grepp om den andra halvleken här. Och det har gått ganska länge. Det är någonting som kanske inte Färna heller är nöjd med heller. Eftersom det är han som står i kö här på att få göra någon slags byte kanske. Erdan Crespo snurrar till vänster för Östersund. Lala bryter naturligtvis. Ja, om vi återgår till Färnas inlägg där de kickar upp bollen så det är inte så svårt som det ser ut. Det gäller att trycka in högerspaken bara så lyfter den upp den lite snyggt och sådär. Vilket är som sagt väldigt användbart att få in en liten högre båge på inlägget. Neymar då? Ja, en yttersida. De Gea har väl egentligen inga större problem att ta den där bollen. Ja, men lite mer kraft i det skottet hade det lite farligare. Men lång målvakt, långa armar, vilket är väldigt användbart. Jag tror att Färna ställde sig den där pauskön för i matchminut 52 eller något sånt. Nu är det 20 minuter senare som han fortfarande inte fått göra de här förändringarna. Det kan vara värt att tänka på det. Men det är klart, krisade så får man väl slå ut bollen då. Ja, men precis, så är det ju. Hur mycket vill du ha det här bytet? Ja, precis. Oj, titta på Ronaldo. Ja, Färna på igen ja, där precis. Med tillrummål. Det var i exakt det där läget som Färna bjöd på det där tornadovolleyn igår. Och det är just Ronaldo han gjort med också som kan göra alla finter på spelet. Neymar. Se Nogen, han har inte haft så mycket boll nu i andra halvlek. Se om man kan hålla den lite och känna lite på boll nu. Skönt för honom att få ha det antar jag. Blanc. Rashford. Här kommer AIK. Här kommer Felipe Andersson. Och han hejdas. Och där har vi pausningen där som äntligen kommer in för Färna. Och det är ett väldigt bra hörnläge nu för Nordgren också. Simon byter in någon spelare. Jag tror inte att Nordgren vill göra det. Istället alltså Färna som byter in våran bjässe Zlatan där på vänsterkanten. Mm. Men nu är det en defensiv hörna och inte offensiv som Malmö FF hade när de gjorde Zlatan-bytet senast. Men det tog nästan 25 minuter innan det där bytet kunde göras i alla fall. Såg även att Östersund valde att byta taktik. Det ska bli intressant att se hur matchen ser ut. Här kommer hörnan och det är en bra hörna och det är en bra räddning utav Färna. Oj, nu får vi se här. Får han se upp? Ja, han löser det riktigt bra där Nordgren. Vi såg också på hörnan att Nordgren sökte ju faktiskt varann där som också är väldigt bra på huvudet. Och man har ju alltså chansen att kunna styra vilken spelare som helst. Då är det självklart att man tar antingen Ronaldo eller varann som är bäst på det. Bra speluppbyggnad av AIK, men som bryts för Östersund går till anfall. Här kommer Färna, stormar fram med Neymar. Och Zlatan och Mbappé, kan han få tillbaka bollen till Zlatan kanske? Han försökte nog det. Men bollen är ut över linjen. Hörna Östersund, spännande. Vi når matchminut 80 när den här bollen slås in mot Zlatan. Boxas rakt upp i luften av De Gea. Nordgren flyttar målvakten superbra där vet han den kommer till Zlatan. Pogba för Östersund. Mbappé, Zlatan, ja vad läckert av Zlatan, kan du gå på skott också, han gör det mot närmsta. Söker segermålet för Östersund, men precis utanför. Han gör ju allting rätt fram till avslutet, där ska det vara tajmat, där ska det vara grönt och där ska det vara stenhårt i första stolpen, men han missar tajmingen helt. Vem kan våga gå framåt allra mest här i slutet av den här matchen? Östersund har åstadkommit ett bortamål, AIK får det att slåss emot i match nummer 2 sen. Ja, men jag tror nästan att Färna vill få in en till kasse här för att det är just 2 mål på bortaplan. Det ser ut som det att Färna vill verkligen gå för det. Här kommer Zlatan. Misslyckas med passningen för Östersunds del. Filippa Andersson för AIK vänder direkt. Varann sen. Och Pogba skär igenom hela AIK med fältet. Här kommer Neymar. In i offensivt straffområde och så bjuder han på det där numret Neymar. Men han är omringad av AIK-spelare så det blir inget avslut. Ja, men han är ju så duktig på att tajma skillsen vid rätt tidpunkt också. Det är väldigt nära på ett till drömmål att lägga upp bollen så där fint. Har han något mer drömmål? Något S i skjortärmen? Pogba bryter.
AIK får kontra lite här på slutet av match 1. Returmöte kommer till om en liten stund alltså. Det är alltså AIK som inte spelar med sin stjärna kan man säga, Lucas Inu, utan det är alltså Nogen och Rallegnaget som står här för AIK idag. Hemspelet kommer mot Courtois. Vi har passerat 90 minuter. Bara en minut kvar faktiskt. AIK går till anfall. Ska de få en sista chans här? Blanc. Filippa Andersson klackar den här bollen till Rashford. Här kan bli någonting för Neymar. In i straffområdet kommer han. Tar avslut på Lala och matchen är över. Det blir 1-1 mellan Östersund och AIK. Ja, 1-1 första. Ni har ju lite ledning där i och med att ni är på bortaplan och gjorde mål. Vad är dina tankar om matchen? Började ganska dåligt första halvlek. Fick inte igång bolltempot, men höjde mig andra och skulle kanske gjort 2-1. Om inte 3-1, men ja, sånt som hände. Det kanske kommer. Hoppas det. Jag litar på Fogelgren och han gör en bra insats. Ni har ju också en coach bakom er som verkar väldigt peppande och känslofylld. Ja. Hur känns det? Påverkar det er? På vilket sätt påverkar det er? Nej, men han har väldigt mycket erfarenhet av just den här ögonblick och bidrar väldigt mycket till lugnet och hålla sig kall. Och hur är dina tankar nu efter det här mötet? Ett kryss är bra för oss. Vi rallar på bortaplan. Kan göra mycket mål. Så jag är nöjd med 1-1. Så du är trygg i att det är han som kommer in nu efter dig och kör? Det är absolut. Härligt. Tack så mycket. Då är välkomna tillbaka till match och vi har matchen mellan AIK och Östersund. Alltså 1-1 efter den första matchen. Tobias Nordgren och William Fanna Fernström spelade då. Nu är det Rasmus Rallegnaget Nyström i svart för AIK. Och det är Jakob Fogelgren som spelar i Östersunds röda dräkter. Ja, men här har vi Rallegnaget, en hungrig kille som är väldigt duktig offensiv. Lite stuk ändå som gillar fart och fläkt. Tittar lite extra på hur de ställer upp sen naturligtvis, vart efter det lider. Vi ser att Roy Keane faktiskt finns på planen för Östersund här. Det är ju kolossalt intressant att få titta på. Vi ser också en Ronaldinho hos Rallegnaget, det är första gången. Och det som är underbart med Ronaldinho och till exempel Neymar, Cristiano Ronaldo, han kan alltså göra alla finter som finns på spelet, alltså 5 stjärniga finter. Det är AIK som går mot ett första anfallsförsök här där de rullar upp på ett bra sätt, transporterar boll snabbt och fint. Vi ser också att Fogelgren följer med väldigt, väldigt bra här och vet vad han håller på med. Och Ronaldinho klipper till, men Courtois är målvakt i Östersund. Ja, det var en liten farlig styrning där och jag tror inte att det var medvetet. Hade inte varit en styrning kanske det varit ett givet mål där, för det var ett väldigt bra skott och väldigt bra läge. Men Fogelgren i alla fall, han och Nordgren, de vill ju möta varandra. Superkul, för de har varit med länge. De har varit ungefär på samma nivå nästan hela tiden. Och lite tråkigt att de inte möter varandra, men jag tror att de gör det superbra nu, Fogelgren mot Rallegnaget. Ja, vi får se. Just nu alltså 1-1 totalt, vilket gör att Östersund då i nuläget skulle ta hem 3 poäng med tanke på att de har gjort ett bortamål. Det har AIK inte lyckats med att spela sin bortamatch just i detta nu. Och även Östersund kommer med en väldigt kunnig coach med väldigt mycket kunskap som kan ge här... Oj, vilket superinlägg där från Rallegnaget. Men Courtois får bort den. Men Östersund i alla fall, superbra tränare som tar det här nog mest seriöst. Jag och Frolle lyckades alltså träffa honom under frukosten idag på hotellet. Och då satt de och kollade igenom AIK, hur de spelade med PowerPoint och allt det där emellan. Så de tar det superseriöst. Underbart, ja. Ronaldinho med bollen för AIK i ett anfallsförsök här. Lämnar över till Neymar. Och så får han ta det lugnt och ladda om lite i backen. Det var ju nervös, sa han igår, Rallegnaget, och kände av att de är lite pressade. Ronaldo skjuter här mot Courtois. Inte över. Ja, nu måste det ändå vara över. Men det är kul att se. Ralle, han är på G direkt. 2 lägen som skulle kunna gått in, men tajmingen sitter ju inte där. Det är de tajmade avsluten som vi pratade om tidigare. Men fortsätter det så här så kommer man absolut få flera lägen. Och nervositeten verkar ha släppt lite idag i alla fall. Han fick ju 1-1 i sin match, Rallegnaget mot J Södra. Den här har han börjat bra. Ja, och det är en ganska uppenbar bild hur coach och Fogelgren vill ha det här. De avvaktar, de känner lite på Ralle. Hur kommer han spela? Vi avvaktar, vi håller tätt bak. Och nu kommer ett läge här, Fogelgren. För Fogelgren och för Östersund och för Ronaldo. Så
som har två stycken AIK-spelare emot sig. Han får släppa den bakåt istället till Alexandro. Ja, vi ser det. Det är bara att avvakta. Det är bara att avvakta. Väldigt kul att se, för de kan ju verkligen spela på resultatet. Mm. Det är inte så tydligt spel på resultatet som vi såg till exempel från Djurgården igår. Berggrinosa som verkligen backade hem och tog väldigt lång tid på sig och sinkade tempot i den matchen. Det är svårt att göra, det är väldigt konst att göra det i det här spelet. Ja, men verkligen, det är supersvårt, framförallt nu när det är så mycket fart och man kan pressa så högt som man kan göra, så det är väldigt svårt att göra. Hörna för Fogel som skickar in den här. Nicken går högt över. Och så var det en L-tornado där alltså som gör att han får upp bollen och kan lägga in en volleyinlägg istället. Ny hörna mot Främre den här gången. Vi ser om Ralle har fart och fläkt nu i den här kontringen. Neymar är ganska själv. Ja, verkligen var själv han var. Jag har inte sett en sån ensam AIK-spelare. Och ni som undrar varför Neymar spelar AIK, men det är alltså Ultimate Team vi spelar på FIFA. Då man kan få ihop sitt drömlag, om man har råd med det. Det alltså kan spela med olika världsstjärnor och ikoner i samma lag. Du har en Johan Cruyff där, om man är sugen. Nu har vi liksom Ronaldinho också. Superkul. Ja, och Roy Keane hör också till den där skaran som vi såg alldeles nyss få bollen. Ja, det är när man har vant sig vid det och känner att det där är okej. Då är det ganska roligt faktiskt. Ja, det kan vara väldigt skumt där i början. Men även de unga får ta del av deras storhet. Mm. Betancourt. Juventus-spelaren, en sån här ung spelare. Precis, och han har även fått ett bättre kort på FIFA. Kanske inte superbra som han är ung, ny till det här. Men han har fått ett future star, en framtida stjärna. Ronaldo, vad hittar du på då? Ja, han släpper den på Mbappé! Courtois vänder ut den här bollen. David Luiz räddar den precis från den hörna dessutom för Östersund. Ja, men Ralle hittar verkligen varje läge här också. Superbra lägen, nästan solklara mål. Timingen sitter där. 3-3 station, Mbappé in. Och nytt skott, och i stolpen för Neymar och Östersund. Raul samlar upp bollen för Östersund och gör en härlig dragning. Och så skickar han in den här mot De Gea som klarar. Ja, det är lite otur för Fogelgren där ändå. Stolpen, och det är otur, men Ralle gör det bra när han försvarar. Titta vilken fin passning av Ronaldo. Här kommer Ralle-gnaget med Mbappé med ett avslut. Och här kommer 1-0-målet för AIK. Och det viktiga bortamålet är ett faktum. Rallegdaget, AIK gör 1-0 på Östersund, matchminut 41. Ja, men det är så bra gjort. Vi såg det, målet kanske såg superenkelt ut, det var ett öppet mål. Men Ralle och Fogelgren kom in i en liten duell där. Fogelgren valde att sätta målvakten till första stolpen då han trodde att Ralle skulle skjuta där. Lite mind games, men Ralle körde på det bästa och det var den bortre, en öppen kasse nästan. Mm, och det här med målvakter är lite nytt för i år. Det är nytt för år, det kom nu, och de flesta proffsen älskar det. Men de som inte är lika bra på FIFA kanske inte tycker om det så mycket, för det är väldigt svårt ändå att hålla koll på målvakten. Men att göra själva flyttningen med målvakten är bara trycka ner R3, alltså den högra spaken, så kan du flytta målvakten. Ja, just det. Du behöver inte byta till målvakten så att säga. Det behöver du inte göra. Nej. Vilken hemåtpassning. Courtois får en boll i rabarberhöjd, men tar bort den på ett snyggt sätt på mållinjen. Så det proffsen, de flesta gör det väldigt bra, är att de har koll på allting som sker på plan. Är du nybörjare så kanske inte så lätt att se vad målvakten gör när du ska dribbla med någon samtidigt. Men här vann alltså Rallegnaget duellen mot Fogelgren där i friläget. Vi har passerat 47 minuter. Precis så långt ska vi spela. Ska vi se om Östersund kan få någon mer chans här faktiskt. Ja, de rullar ut på vänsterkanten för Raul som tar sig in och som får en hörna. Hinner vi slå den? Ja, visst gör vi det. Trots att vi är långt på övertid just nu. Neymar, ja, tornadoinlägg, och här inne nickas bollen bort utav AIK. Och vi har haft tendenser då matchen går över väldigt långt. Ja, verkligen. Som i det här fallet. Första halvleken är över. Det är ledning för AIK mot Östersund med 1-0. AIK mot Östersund har vi i den här matchen. Ställningen är 1-0 ledning för AIK. Och även en ledning totalt sett då för AIK med 2-1. Skulle Östersund göra 2-2 här, ja, då är det helt lika. Och då får vi ett kryss i så fall. Men det lär väl bli lite mer mål i halvleken, skulle vi tro. Ja, men det tror jag. Ralle är superduktig på att köra offensivt med fart och fläkt som jag nämnde tidigare. Och Fogelgren kanske lite tvärtom med mycket possession. Och nu gäller det att man vänder på myntet, för Fogelgren måste få in kassar. Raul, som på slutet av sin karriär alltså representerar Östersund här, får ett gult kort. Och frisparken. Och Betancourt lägger in. Courtois boxar bort. Blanc.
Ronaldo. AIK fortsätter en välplanerad offensiv. Ja, vi ser att Ralle försöker få användning utav den där lakroketan, den där snygga skillmoment som är ny för i år. Iniestas var det va som kom igång med den där? Just det, Andres Iniesta. Precis. Ja, ser vi att frågan går till attack lite mer nu än vi gjorde första halvlek. Raul med lite härliga skills här ute. Vad hittar han på nu, Raul? Ja, titta vilka dragningar, vilka dribblingar av Raul. Kommer nästan hela vägen fram. Och där ser man också den där lakroketa som Ralle försökte med. Fogelgren gör ju det superbra nu med Raul. Och det är väldigt effektivt. Och det, man kommer se alla proffsen kommer använda lakroketan. Det är alltså när man trycker in R1 och drar högerspaken antingen till höger eller till vänster. Fogel inga målen i turneringen. Har spelat en och en halv halvlek nu. Utan att göra mål. Ja, det kanske känns lite mentalt där att shit, nu är det dags att börja leverera. Förra matchen som han spelade igår förlorade han också med 1-0 men kände ändå att han spelade som han skulle göra. Ja, och då behövde han inte heller kanske gå fram lika mycket. Men nu måste han och nu är det som ni ser bara ungefär 35 minuter kvar på den här halvleken. Ska det bli intressant att se sen när de vill göra byten. Kanske smart att pausa redan nu. För det har gått vissa matcher, det har gått över 20 spelade minuter och det har inte fått något byte än. För det är väldigt viktigt att få in ett byte här. Neymar för AIK. Ronaldo tar över, balanserar på den där, vill ha hörna med sig Ronaldo. Och får det faktiskt. Ska vi se om han söker Ronaldo också på hörnan. Där kommer bollen, ja, in mot första. Ja, det är, han söker Ronaldo och Fogren vet det också, sticker ut med målvakten Courtois. Det är ju riskabelt för vad som helst ska hända på FIFA, men ofta så går det ju hem. Och Courtois är en superlång målvakt, vilket gör det där ganska enkelt och säkert. Är Courtois kanske den första målvakten som spelar med nummer 10 på ryggen? Ja, men det tror jag. Vi kan även se utspelare ibland med nummer 1, vilket är väldigt, väldigt skumt att se. Men det är FIFA, mina damer och herrar. Det har vi inte sett sedan VM 82 när de där argentinska numren dök upp. Ni som vet, ni vet. Mbappé. Vi försöker. Hörna AIK. Hörnor återigen. Cristiano Ronaldo. Lyckas han få fram bollen till Ronaldo på ett bra sätt? Eller någon annan? Så är det superbra. Varann bort. Rio Ferdinand och Sergio Ramos samlar upp för AIK. Betancourt försöker att gå på skott. Tar emot sen. Får stenhård bevakning av Östersund som fortsätter att vara hårda. Svåra att ta sig förbi här. Men vi ser också att det är Kenny Lala som kan göra det på FIFA. Han gör det superbra. Mbappé, men AIK biter sig kvar ändå. Blanc, där kommer en pausning från Ralle Gnaget. Oj, titta vilket läckert mål utav Gnaget. Ralle Gnaget 1-0. Ronaldinho vräker in ett lågskott långt utifrån som letar sig in vid första maskan. Ja, men vi såg det. Ralle Gnaget bara passade runt och letade efter läge, letade efter luckorna. Och sen hittade han det. Sen med en snygg dragning också passat till Ronaldinho som ser målet helt fritt framför sig och kan göra pressat. Tajmat avslut i bortre, vilket man vill ha nu också. Ett väl, alltså, när man ser det på planen, inget världsklassnummer, men ett femstjärnigt agerande av Ralle Gnaget. Ja, men det måste jag ändå säga. Allting felfritt. Vi ser även att det är byten här hos Ralle Gnaget. Det är alltså en Zlatan, en Tevez och en till högerytter in. Alltså tre nya fräscha spelare. Ska bli intressant att se nu Fogelgren vill göra det här med ungefär 20 minuter kvar av matchen. Ska bli intressant att se. Ja, det är en superfint också precis före han drar iväg det där skottet Ronaldinho. Också inte så supersvårt att bara göra själva finten. Då är det en L2, du drar högerspaken fram och sen bak. Men i kombination med allt det där så kan det bli lite avancerat. Det var också att en PP kommer in här som har haft toppform i Lille i franska ligan som har fått en del specialkort och han är framförallt supersnabb och har ett bra vänstersläge. Bla, väntar och väntar. Och tar det jättelugnt. Mané också inbytt för AIK. Ja, så det var alltså Ralle med tre byten och Fogelgren, inte vad jag såg, gjorde inte ett enda byte. Nej, inte heller noterat det. Raul fortsätter framåt. Mbappé med mycket yta här. Han får mycket yta att jobba med. Det är trångt där. Trångt, trångt, trångt. Kane fyller på. Ronaldo, Ramos emellan. Carlos Tevez har kommit in också för AIK. Ja, det är ju alltid farligt att ha så där mycket yta utanför straffområdet för man kan ju få en drömträff med en perfect time. Och det händer lite oftare än i vanlig fotboll här i FIFA 19 så jag tycker alla borde passa sig där utanför straffområdet, inte backa hem för mycket. Inspel här för Östersund som måste jaga nu. Mané, kan han utnyttja sin snabbhet här för Ralle Gnaget för 3-0 kanske. Mané skjuter, träffar inte mål.
Ja, där såg vi också hur Fogelgren försökte lura Ralle Gnaget med målvakten. Flyttar till vänster, flyttar till höger. Kanske psykningar, men Ralle missade tajmingen där. Hade den varit gröntajmad hade den kanske varit inne. Så att Courtois har haft mest att göra den här matchen. Mané igen i nästan liknande läge. Den här gången skjuter han lite för nära Courtois som räddar ut den här bollen till hörnen. Han håller verkligen bara i bollen här. Jag tror inte det är van att göra det och bara spela på resultat så här. För han vill ju göra mål, det märks ju. Ja, då kan han försöka göra det istället då. Tevez med några finter. Jag vet inte riktigt vad den där kallas för, men... Stopp, stanna, finten. Ja, men ungefär. Då trycker alltså en vanlig skottfint när du håller in L2. Tror jag att det är för att göra sådär. Så det är flera gånger också. Ja, det här blir tufft för Östersund. De måste, räcker ju inte med att göra två mål här heller för Östersund. Då kommer vi upp på ett 3-3-läge i så fall. Och då har jag AIK gjort två stycken bortamål jämfört med Östersunds 1. Så Östersund måste göra tre mål här. Ja, och det är inte mycket tid kvar heller och vi har inte sett någon direkt förändring. Men nu ser vi ett läge här med Raoul som är trött. Ja, han är trött. Och han var långsam redan innan också. Nej då, inte på spelet, det kan vi inte säga. Nej, han kom inte fram där. Men Fogelgren hade behövt lite mer fart i anfallet om man vill få in flera bollar. Ja, ser vi här, superbra försvar av Ralle Gnaget som är sugen på ett till mål här, eller? Yes, ja, titta. Ytan med Mané där. Tevez hittar fram till Mané. Väntar och fintar, söker upp hörnflaggan kanske. Tar det lite lugnt där ute. Ja, här tickar tiden bort för Östersund. Betancourt och Mané. Två kvar bara. Och AIK håller i det här på ett bra sätt. Östersund har så svårt att få tag i bollen. Ja, jag ser ingen megapress här från Östersund, vilket är väldigt konstigt att se ändå. För det har ju ingenting att förlora direkt, förutom lite målskillnad. Men avvaktar väldigt mycket i försvaret. Det här skulle egentligen bara på att få tag på bollen och försöka få in en till kasse. Ronaldo, vi spelar på övertid. Raul vänder och vrider för Östersund och för Fågel och så försöker Ronaldo med sig. Så där kan man ju absolut göra. Det är ju ett bra försök att ta sig in i matchen, jag tänker, även om det här kommer att gå åt skogen. Men man kan i alla fall försöka med en tornadovolley. Ja, men han vill göra som fan hur det går. Ett till drömmål såklart med, ja, Ronaldo. Talk of the day, som det blev igår. Keane bryter och Östersund mot ett sista anfall här med Mbappé och med Neymar. Men AIK är så väl samlat och gör så bra hemjobb också. Så de vinner den här matchen. Östersund mot AIK slutar 2-0 och totalsegen för AIK. Ja, AIK, hur kändes det där då? Och slänga in mål i er match där i slutet. Det kändes otroligt bra. Jag tycker Nordgren gör en bra match. Får ett bra resultat. Sen löser jag vinsten i andra matchen. Ni möter ju Örebro imorgon. Hur känner ni för det mötet? Det ska bli kul också. Nu har vi två goda poäng efter två matcher. Så nu siktar vi framåt på söndagens match. Om jag frågar er, hur kändes det här mötet mot AIK? Alltså det var två tuffa matcher. En av möjligtvis titelaspiranterna. Fått helt okej resultat i första matchen. Sen har vi en i stolpe i andra matchen. Istället så är det AIK som gör 1-0 och sen så kan de ju leva vidare på det momentumet de får där. Och sen gör de ju 2-0 väldigt snyggt av Ralle och då är det lite tufft läge att göra 3-0. Var det någonting ni gjorde som gjorde att ni föll? Som ni kunde bli bättre? FIFA är väldigt små marginaler så att det handlar ju väldigt mycket om att istället för att vi försökte spela på resultat i första matchen fick vi ju, vill vi egentligen ha ett bättre resultat, men vi fick 1-1, vilket är ändå helt okej. Men när vi sen går in i andra matchen så vill vi gärna ha det där första målet som är så pass viktigt, för då vet vi också att vi kan få AIK ur balans. Och nu är ju en match kvar att spela imorgon också. Hur laddar man som coach om sitt lag inför sån? Båda två gör en väldigt bra prestation. Som sagt, det är bara tillbaka alla dem och sen så är det bryta ihop och komma igen. Det är många matcher kvar och det är en lång serie.